Det här blir ju lite spännande att se på hur han får det till att se ut då, men måste göra lite försäljning för att få det här till, men sant, när du är in i den här appen då, så kan du trycka preview där, men visst du kan också trycka på live test, och live test, det gör att du kan visa det på mobilen din direkt bara med att skriva in ett nummer här. Så du måste ladda ner från App Store eller Google Play det programmet du trenger och bruke på mobilen för att få koppla samman Thunkable med mobilen. Så du ska då skriva in en kod här när du har startat appen på mobilen. När den koden är skriven in och du trycker på connect, så vill mobilen din hämta upp Thunkable, gå in i din bruker och starta det programmet som du har liggande uppe här, alltså den appen du förhandsvis. Så jag ska inte skriva in koden här, men jag ska visa utöver videon här hur jag har gjort det på min mobil. Ja, pröva ett skärmupptag på en Android-mobil här. Och så ska jag först söka upp den här Thunkable-appen. Där har vi den. Och så klicka på den. Då måste du passa på att du samtidigt är inne i Thunkable och tryck på live-test där. När du får upp det live-test-vinduet som jag visste i förra video, så har du en box där som du ska skriva in något i. Så hvis jag nu väljer e-mail sign-in, så lager den en kode här som jag kan skriva in i den boxen. Och det är det jag gör nu. PP3CZH. Och så trycker du connect. Och ser att den sprätter med en gång till det programmet där. Selv om jeg har andre programmer, så velger den det programmet jeg har oppe der på live-testen. Så jeg har jo hatt det her programmet oppe på dataen allerede, eller på mobilen allerede, så derfor så går visning av bildene raskere enn det vil gjøre for deg første gangen du kjører det her. Så fungerer helt greit på forhåndsvisning på mobilen. Det var det jeg ville vise. Så du må altså jobbe både med mobilen og med Thunkable-programmet på dataen. Men det går jo selvfølgelig an å bruke iPad-er som vi har tilgjengelig når de er tilgjengelig, i stedet for sin egen mobil. Men det kan du også gjøre hjemme. Du kan redigere programmene dine, appene dine, og så kan du forhåndsvise dem på mobilen din. Greit. Når du har installert Thunkable X-appen på mobilen.